Medan den förra stora tv-framgången med Sissela Kyle, Maria Kulle med flera utspelades tidigt på 1900-talet, är vi nu framme vid 1968. Ett år som förknippas med fri kärlek, studentrevolter och protester mot Vietnamkriget. Men serien frossar också glatt i den tidens frisyrer, kläder, bilar och annat som kännetecknade livet för 50 år sedan. Det var väldigt kul när vi spelade in med bilarna, för det kom alltid fram män, bara män, och frågade vad vi hade fått tag i bilarna. Har ingen aning, jag bara kör, skratt, svarade jag, säger Maja Rung. Tjejerna får själva berätta om sina rollfigurer i Systra 1968. Karin är en bestämd person, med stark integritet och självklart självförtroende, säger Mikaela Knapp, 30, om den nybakade journalist som flyttar till Ystad för ett sommarvikariat på stadens lokaltidning. Lottie är en väldigt lojal och god kamrat. Hon tampas med att vara konstnär och ha ett barn och klara av det, säger Maja Rung, 31, om Karins kompis som följer med till Ystad. Ingela bor i småstaden, ska gifta sig, har en kanske lite begränsad världsbild. Sedan träffar hon de här två tjejerna som får henne att förstå att man kan leva på ett annat sätt, säger Anna Åström, 28, vars föräldrar i serien, spelade av Jens Holten och Olivia Millhagen, äger både Ystads tidning och Stadshotell. Var det svårt att sätta sig in i hur livet såg ut för 50 år sedan? Nej, det fanns ju där i manus, det var bara väldigt kul att låtsas vara i en annan tid, säger Maja Rung. Alla tre tycker att det verkar ha varit en spännande tid att leva i. Min första tanke var att det är skönt att det inte fanns en massa smartphones då, säger Anna Åström. Det hade varit väldigt coolt att ha levt då, för 50 år sedan, det fanns mer av ett världssamvete, nu är det mycket navelskåderi, säger Maja Rung. Jag har idoliserat den tiden väldigt mycket, ett 960- och 1970-talen. Det fanns en gemensam rörelse. Allt var politik. Man kände mycket gemensam kampanda. Det är många saker som kvinnorna i den generationen gjorde som vi nu har fått skörda frukterna från. Saker som är självklara idag, säger Mikaela Knapp. Fotnot, serien har premiär i SVT1 på juldagen. Mikaela Knapp. Mikaela Knapp har bland annat varit med i Vi hade i alla fall tur med vädret, igen, Irene Husteckarna och tv-serien Upp till kamp. En väldigt liten roll, som Sverrir Gudnasons lilla syster, Jag ska nog bara hej mamma och hej pappa. Mikaela Knapp har ännu inga konkreta planer efter nyår. Maja Rung.
Maja Rung hade senast titelrollen i Snövit på Stockholms stadsteater. Där ska hon spela en av huvudrollerna, mot Ruth Vega Fernandes, i Min fantastiska väninna, efter Elena Ferrantes 4 böcker. Premiär 1 mars. Vi har precis börjat repetera. Jag har nosat lite på tv-serien på Bonordic men backa lite, är osäker på om jag vill se den eller inte. Anna Åström. Anna Åström var som barn med i julkalendern Dieselrottor och Sjömansmöss. Under senare år har hon setts mot Gustav Skarsgård i VA i tv-serierna Svartsjön och Gråzon. 27 april har hon premiär på Eka över hela staden på Uppsala stadsteater. Det är en musikal som bygger på Veronica Maggios låtar. Vi är 4 skådespelare som sjunger, ett 10-tal dansare och orkester, allt bygger på Maggios texter. Jag har ju fått rollen på audition, så jag antar de tycker jag kan sjunga, skratt.